Jag kan inte klippa, jag kan ta bort början och slutet. Ja, men du kan ta bort saker. Jag kan ju ta bort början och slutet, inte mitt i. Eller kanske nästa. Det går. Det är exakt samma sak, men ja. Vi brukar ta bort grannlag. Ja. Jag köpte fel. Oj, är du framme? De har en stång jag såg. De sätter det sista blocket. Vänta, upp. Vänta, ska jag hoppa? Okej. Okay. Jag sitter i tål! Jag ska vara pigg. Vi har väldigt bra väg till dem. Det är nice. Yes! Du har skött färgkörs på vår... Ja, jag tog bort två block. Han är bra på PP. Han är riktigt bra faktiskt. Han har inga block. Jag fick båda. Jag köper en TNT. Vänta. Uppehåll dem. Ja. Så länge du kan. Båda döda. Ja, nu dör du väl. Nej. Ja, han har 2 HP. Fick han inte. Bra. Ja. Nej, jag måste fått den där killen. Ja. Han sprängdes upp av TNT:n. Jag fick killen. Åh, de är så bra! De är riktigt bra. I tutorialen hur man laddar upp en video säger de bara okej, ni ska inte skriva in att ni på engelska bara får några views. Okej. De säger det specifikt. Han har järnsvärd. Åh, oh, du hoppar ner. Åh. Oh. Jag väntar på dem. Jag köper någonting bra. 14 och 19. 15 och 20. 16 och 20, ja. 17 och 20. Nu har han mycket. Jag har också järnblock. Eller järnsvärd. Ska vi bomba han? Okej, 1, 2, 3. Nej, han har 2 HP i fortsen. Nej, han har 0 och 2. Ja, vi kör igen snabbt. Vi tar. Ja, men snabbt, köp ingenting. Jag köpte stensvärd bara. Det är omöjligt annars. Jag tycker de var pisslåga väl. Ja, men de har ju säkert 50 miljarder guldäpplen. Anna Febo! Ja. Ändad. Tjus. Ja, båda döda. Let's go. Okej, vi bygger. Åh, de har fett mycket saker i kistan. Ja, men de stod ju i kistan hela tiden. Jag såg de la in flera saker. Vi borde ha typ lite stensvärd i kistan så man inte kan ta fram dem. Ja. Och en vajkörts. Byggt ett dia. På väg. Ser vi grå? Ja. Är det okej med att det är grå? Var? Aquas grannlag. Har de vägt det eller? Ja. Inte vår dia dock. Jag menar Aqua är vi. Vit. Nej, ja. Vit. Har de vägt det dia? Nej, jag håller på att bygga en, men jag dog. Jag glömde placera ut block. Okej, jag har en nödfärgshorts nu. Okej, jag lägger lite saker i kistan också. Jag gav lite
goodies. En till 5 sekunder. Du får vin på oss ifall du väntar någon sekund. Mm. Är de typ i dia eller nu? Eller? Nej, grå. Jag ska ta... Vilka? Grå. Nej, de är långt... De är ju döda folk. Åh, grå är där borta. Okej, okay, jag kom... Det är råste skrällag. De är lite på här. Och de är de sista kvar. Jag dödade dem. Ja, jag hjälper. Sniperan, kanske. Jag ser han inte. Jag ser han bara när jag kollar bort. De är ju säkert stackade. Massa saker. Åh, jag lovar, jag fick han på den. Nej, jag fick han inte. Jo, du fick han. Han måste gått ner. Det var väldigt delay på den. Så jag ger oss lite saker ifall du väntar. Jag borde köpt trap där. Snygg, gillar mig. Vad har de för något material? Vad hade de? De hade hotdog. Ska jag stanna hemma? Han kommer andra hållet mot oss. Eller så går han bara dia. Han går bara dia. Att hur långt det tar för dig att ladda upp en video? Jag undrar. Ganska snabbt. Ja. Yes! Bra. Jag slog han inte. Han mest hoppade på mig. Så jag slog ett slag med ull. Åh, det ligger dia på kanten. Var är de? Var är han? Är på väg hem till oss, antar jag. Okej. Okay. Jag går den vägen och ser om han är här. Andra vägen alltså. Vi har ingen annan väg. Men han kommer igen. Går dia. Jaha. Ja, han är på röd. Röd, okej, okay, jag drar hem då. Är det nära oss? Nej, fast... Han kommer. Han är på väg mot oss. Vad har vi för vin? Ett. Två. Ja, nej. Jaha, då hade jag råd egentligen att köpa. Köpa den. Men vi har trap nu, så... Ja. Ja. Han är blå nu, som är granne till grön, som är granne till gul, som är granne till vår diamante. Ja, det känns lite långt bort. Helt okej, nära. Hej, det var perfekt tajmat. Jag köpte 4 ull, precis efter kommer du med din. Men har du iron armor? Ja. Bra. Oh, 4 dia. Dian. Okej, okay, ska jag hämta? Ja. Och där är han, jag har fire shorts. Ah, jag missar. Var är han? Där är 4 dia. Nej, jag gömde dem lite ifall han skulle döda mig ut. Var är han? Han är inne i forten. Det där var onödigt. Oh, han är här ju! Var menas med här? In i den här forten! Ja, det var det jag menade. Han är gulas fort! Hatar du? Alltså, vi har byggt broar långt. Ja.
Köp ingen för Dia, vi ska reprot 3. Jag köper båge. Ja, men ingen för Dia. Vi måste ha med järn. Åh, oh, han kommer där. Åh, oh, där borde jag haft en firechurch. Jag har firechurch. Ja, men jag borde också haft en. Ah, missa. Eller jag missar inte, men han klarar sig. Jag tar den. Easy win.